ska fira någonting. Det, man blir väldigt trött på kvällarna då, så att vi får se. Pappa och mamma var här? Nej, de satt hemma och tittade på TV. Någon sa att de hade kommit hit, men det var alltså fel. Ja, det var fel. Erikas mamma och pappa var här, om det var där. De kommer till Storsalmen och slalomen. Ja. Mm. Ja, vad kommer nu att ske härnäst? Ja, imorgon då är det hangåkning för storslalomen. Så det blir lite storslalomträning. Så försöka ta det lugnt och hämta nya krafter då inför torsdagens storslalom. Mm. Och där har du vissa funderingar. Det har ju inte gått så där oerhört bra i vinter för storslalomen. Jo, jag har ju, vad är det, 3 tredjeplatser då eller någonting. Men sista tävlingen här gick ju inte så bra. Men ja. Då har man väl tagit ner kraven på sig själv kanske. Och ja, nu känns det som jag är i form och hoppas att det ska gå bra i storslalom också. Vi får se. Du märkte på min fråga att jag hade höga förväntningar. Ja, men det är så.